Sjöbok tornet här i P1 och 14.25 fortsätter radioföljetongen. Squad indictment from the Whitewater. Spelningen är speciell för mig. Jag har ju känt Göran och Håkan i Striplers sedan 80-talet. Och de Striplarna byggde ju upp den här studion på 70-talet, som man har jämt velat se den här studion överhuvudtaget. Och nu att man får jobba i den är ju liksom väldigt speciellt för mig. Och studion är ju bevarad ungefär som den såg ut på den tiden. Så att det är mycket nostalgi för mig att komma in här. Jajamän, nu sitter jag här utanför kontrollrummet till Studio A i Studio Bohus. Och här har vi under 4 dagar i maj skapat magi som ni kommer att få njuta av i november. 14 heta vax har vi spelat in live i studio. Och det här blir en riktig kanonplatta, det kan jag lova er. Vill ni höra ett smakprov?